Jag har inte kunnat vara i skolan för det. Mina ångestattacker tar överallt. Jag mår dålig mesta delen av åren. Mina vänner river upp allt, men jag har salt i såren. Jag är inte den där rören som skjuter i allt, utan en andning för Sveriges regering suger pung som bögar. För hela Sverige ser oss som hundare, knarkare, helt nedtankade. Folk säger till mig att jag inte kan rappa. Jag försöker i alla fall förbättra. Jag är äkta, fixa mina texter sakta men säkert. Det kan jag lova, det kan du inte tro va. Detektiv på micken, lägger av det som flyter som Noahs ark. Detta är slutet, ja det var allt.